TV slutat sända. Om bilarna inte går, om strömmen inte kommer, om det snöar jämt fast det är vår, vad gör du då? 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 Syns. Om husen inte står kvar, om maten inte går att köpa, om hela du är fyllda var, vad gör du då? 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 Aska. Om djuren bara är borta, om träden har brunnit upp, om tiden kommit till korta, vad gör du då? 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 Vad gör du då?